Under onsdagens kamerarepetitioner i Let's Dance-studion uppstår det plötsligt kaos. TV4-profilen och programledaren Linda Lindhoff har under en intervju slagit i bakhuvudet i en vass kant och blöder kraftigt. Jag skulle visa hur det gick till igår när Thomas Wassberg skulle dansa med mig och han knockade min näsa. Och då skulle jag ta tag i Christians hand och då skulle jag göra så. Och så gick skallen in i marmorbänken. Det har varit lite blodigt. Så. Men jag klagar inte, jag mår jättebra. Jag tänker dansa vidare. Så var det med det. Lindas väg i Let's Dance har kantats av olyckor. Både en sträckning i låret, en bilkrasch och senast nagelsmärta. Men trots skadan i huvudet tog sig Linda ut på dansgolvet och dansade sista dansen.